Dagens avsnitt av Islamologiskt vill ni absolut inte missa för vi har ett fullspäckat program yes. där vi an bland annat kommer att tala om Eurovision här i Malmö, Eurovision i Malmö, Koranbränningen som nyligen har varit i Malmö, SD-trollen, trollfabriken från SD, det har nyligen varit internationella pressfrihetsdagen, i... israelerna har bannat Al Jazeera mm -hmm. och Massgravar har upptäckts i Gaza nyligen, fruktansvärda. Yeah. Allt detta ska vi ta upp. Så missa inte detta avsnittet när vi går in på detalj i de här frågorna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله الحمد لله ورحمة الله وبركاته الحمد لله ورحمة الله عمر بارلل وك شيخ صلاح الدين بركات أهلا وسهلا سيدنا؟ الحمد لله يعني الحمد لله Slut, Nej riktigt. precis, de avlöser varandra. Ja, subhanallah. Eh, Som ni redan vet så har vi ett fullspäckat schema idag. Och vi tänkte vi fortsätter på det här konceptet uh, med att snacka lite inrikes, lite snacka lite utrikes. Eh, det känns som ett, uh, ett bra upplägg. Yes. Men såklart så börjar vi med att påminna er om att Fortsätt prenumerera, klicka på den knappen, det kostar ingenting. Eh, gilla, dela, kommentera så att vår kanal fortsätter att spridas. Och Jag vill också poängtera att vi har fått lite så halvkritik från vissa håll. Yes. Typ att ja, men ni svarar bara på kommentarer som ni tycker om. Jaha. Vet ni vad? Så so what? Vi svarar på det vi vill svara yeah. på och vi är inte ålagd någon att de kan kräva ett svar ifrån oss, Nej, eller? Vi, vi försöker besvara på det mesta men vissa är ganska... Vissa är fattiga kommentarer. Och ja, så alltså, vissa är inte värda vår tid. Det är det vi måste ju ändå prioritera. Yeah. Och, och när vi ser att någon är liksom nitisk mm. Och väldigt eh, okunnig och väldigt, alltså mm. när det inte ens finns någonting att diskutera Exakt. om helt enkelt då slösar vi inte vår tid. Ja, man mm. brukar väl säga att man får välja sina strider, är ja, det inte ja, så? Ja, vi gång. pallar inte helt, helt enkelt. Helt enkelt. Ja. Så idag, så kommer vi, om vi börjar och kollar lite på inrikes, eh, ja. vi har Eurovision. Som är i full rulle i Malmö. Mm -hmm. Och då, där finns det lite olika grejer att säga. Eh, ja. En sak som man kan nämna, det är ju Vi ser prickskyttar Poli, Från polisen. Ja, ja, lite precis. överallt. Bland annat så sitter de ju på, borta vid Emporia. Ja, ja. Sitter typ med snipers uppe okay, på okay. taket. Ja, ja, ja. Utanför Folkets park här i Malmö ja, Så ja, ja. står de med liksom helautomatvapen. Det är militariserat. Alltså det, det, ibland stundtals känns det som att här är fler poliser än gäster. Yeah. Yeah. Och det är ändå här, vi, ligger, alltså vi är ju här på festivalgatan, eller på Eurovisiongatan som den kallas. Yeah. Och ändå får man den känslan, vilket mm. är... Ja, är visst, det är det känns väl ganska tryggt, men samtidigt känns det ganska... Alltså det känns ju mm. lite obekvämt och militariserat och jag tror att... Jag har ju hört att från vissa barn att de har känt sig Ja. Liksom såhär obekväma, ja. är rädda. Ja. Så att det, det är inte så jätteinbjudande på nej, så sätt. Det, det är intressant också att du nämner Det är nämner inget man är van med här nej, i Malmö. nej, det är en udda bild. Men det är intressant också att du säger snackar om gäster kontra poliser. För många av poliserna är ju också gäster. Ja, De har plockat in det. poliser, inte bara från hela Sverige utan även en hel drös från Norge och Danmark okay, också. Intressant. Så vi har intressant. mycket turister ja, ja. I, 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 i staden. Ja, ja. Sen har det ju varit lite grann kring, som viktigt att lyfta upp det här med, du vet, yttrandefriheten mm. kring, kopplat till Eurovision. Eller avsaknaden av Eller den. Eller avsaknaden av den. Det har ju bland annat varit ett förbud kring att vifta med palestinska flaggor ja. inne i Eurovision-arenan. Mm. Man har även uppmanat Alltså hyresvärden eh, yeah. runt omkring i området har uppmanat sina hyresgäster, eller i princip förbjudit hyresgästerna från att hissa flaggor mm. på, ute, ute för fönster eller balkonger och liknande. Vad mm. man, man syftar på främst det är väl Palestinaflaggan yes, eh, troligtvis. Men mm. eh, väldigt, väldigt intressant. Mm. Palestinaflaggan förbjuds inne i arenorna eh, och då säger man med förklaringen av att enbart flaggor av de länder som tävlar får finnas där. Mm. Med ett undantag. Gissa vilket undantag det är. Jag vet faktiskt inte. Prideflaggan. Ah, ja, ja. Men tävlar inte de också? <laughs> det, ser nästan nästan, ut, ja. det ser nästan så ut. Men det är liksom det, som, och sen förbjuder man eh, mm. palestinska flaggan. Men trots det... Om man tillåter israelerna att tävla, så israeliska flaggor kommer finnas där inne. Mm. Är du med? Eh, fastän man har förbjudit ryssarna från att tävla exempelvis mm. tidigare och mm. fortfarande. Så att det är ett väldans hyckleri mm. eh, och det är viktigt att man talar om det. Men värre än det, vad jag har sett och det har kommit flera rapporter om det är att eh, i du vet, många har ju försökt lägga upp eh, affischer mm. mot i kritik mot Eurovision och kritik mot Israels mm. deltagande På platser där det är tillåtet På att lägga På platser där upp. det är tillåtet har man rivit ner det mm. Ordningsvakter tillhörande Malmö stad har rivit ner det eh, Vi var och fotades vid eh, graffiti-väggen. Mm. Eh, bara i, handen förrgår Förrgår ja. Precis Och jättevackert så här målat eh, för Gaza och kritik mm. av Eurovision mm. och Eh, tvättandet av israelerna, alltså israelers deltagande, kritik mm. mot den. Där var Malmö stad-anställda, alltså Malmö stad uppmanade att man skulle, eller betalade eller befallde sina anställda eller en saneringsföretag att sudda ut det. Mm. Täcka för eh, sådant som palestinska flaggan i målningen och mm. eh, budskap som var pro och anti-israeliskt. Fast yeah. det är en fri vägg. Yeah. Är du med? En, inte nog med det. Alltså... Sen, sen har med stad sagt att det var ett misstag. Alltså att de råkar göra det? Nej, eller att det var det ett dåligt var beslut? Ett, det, var, det var ett dåligt beslut, eller misskommunikation, jag vet inte vad det var. Men de har tagit tillbaka det. Okay. Dock så finns i kritiken, intressant nog såg jag Hanna Sintio. Minns du henne? Jag har inte en aning med Hedersrapporten. Ah. Hanna Sinti, hon som ja. författade den. Så obetydlig var hon för mig. <laughs> hon, hon kritiserar, alltså på det här inlägget där man med stad säger att vi gjorde fel, mm. så kritiserar hon och säger BS på svenska i princip. På riktigt? Ja, ja, ja. ja. Kritiserar man med stad väldigt hårt. Intressant. Ja. Mm. Så att... Eh, det, det sker en del. Den, den ovetenskapliga vetenskapskvinnan. Ja, precis, ja, precis. Hon okay. har kontakt, vi kanske får ha med henne, hon får försvara sig lite grann. Jag lovar inget, men jag är öppen för försvar. Absolut. Men det har varit mycket sånt i alla fall, tyvärr. Ja. Alltså, det har varit flera sådana rapporter. Eh, som, som men vad vi kan upp. se, vi sitter ju mellan triangelområdet och Möllevångstorgens område. Här i gatorna så ser man ju palestinska flaggor på balkonger och i fönster överallt. Ja det, överallt. Är, överallt. det är fint att se. Och inte bara det, det är väldigt, alltså jag, jag har blivit överraskad, fast än inte överraskad, men gång på gång när jag ser liksom äldre kvinnor, etniska svenska kvinnor, mm. eh, yngre, Uh, icke-muslimer som är tydligt liksom, icke-muslimer mm. som går runt med mm. liksom mm. inne på Ica, inne yeah, på Konsum. Det, det är väldigt, väldigt fint att se den här mm. solidariteten, att människor, människor faktiskt står upp för mm för de värden som... Men, men jag, vill, jag vill fråga lite. dig en sak. Mm. För att här i innerstan, eh, runt omkring Folkets Parkområdet så har de stängt av massa gator. De kallar det typ, eh, vad kallar de, Eurovision Village eller någonting. Ja, precis, ja. Och så har de typ ockuperat de här gatorna. Intressant ordval. Ja jag vet, det var väldigt medvetet. <laughs> yeah. Så de har ockuperat de här gatorna. Liksom, man får inte köra med bilar där, man får inte lov att parkera där eh, i, i heller. Eh, och det är väldigt begränsad framkomlighet för att man har typ Pyntat. Vad tycker du om det pyntet de har lagt fram? Du vet att jag, jag lutar ändå mot det estetiska och <laughs> så vidare. Jag, jag, alltså det är ingenting... Om du frågar mig så är det skitfult. Ja, det är väl minst sagt Riktigt fula färger, och sätter upp minst någon gunga det. eller någonting. Jag vet inte vad alltså de har Det, på det, riktigt, det, det känns väldigt B. C skulle jag säga. Ja, ja, På gränsen till C. Alltså det är en flopp. Ja. Om vi skulle gett äh, betyg från ett till tio för mm. smyckningen och pyntandet så hade det varit minus två kanske. Minus två? <laughs> alltså, ja, men det, det är riktigt, riktigt dåligt. Är inte flopp lite ett återkommande ord här nu än så länge Eurovision? Det är ju så det, länge det, det, är det. jag har sett mycket media... Den här och... turkosa mattan, du har hört om den? Ja, ja precis. De, turkosa mattan är då Eurovisions version av the red carpet. Ja. Och att man har menat på att det var totalt fiasko. Ja, men hela är en flopp. Det bör inte vara annat än flopp. Mm. Jag tycker helt klart att det var helt fel beslut av Malmö att ta hit Eurovision-festivalen nu. Betala miljontals skattekronor mm. på det här. Mm. Eh, på, på någonting som kommer komma ut och minnet av det kommer vara bara eh, bleh, mm. Liksom Ett sunkigt minne. Bilden av Malmö försämras. Mm. Alltså 90 procent av artiklarna som har kommit ut har varit negativa. Mm. Alltså jag fattar inte hur man har tänkt i stadshuset. Alltså, eh, oavsett om man tänker utifrån politiskt, om man tänker utifrån Malmös anseende. Alltså det här är inte rätt tid eller plats för Eurovision att finnas. Det är helt fel strategiskt tänkt. Tror tro du det kan finnas risk att man typ har blivit uppmanad till att... Alltså ni får välja om ni vill ha det eller inte, men eh, ni ska ha det. Typ så här. Det är möjligt men jag tror inte det. Jag tror alltså, faktiskt alla. inte det. Jag vet inte, hur mycket, ja, jag, jag vet inte hur mycket fritt val Malmö stad har haft i detta men mm. eh, det var helt klart fel val och jag tror att man... Jag, jag hoppas att man ångrar det. Mm. Annars har man ganska dåligt omdöme som politiker skulle mm. jag säga. Ja. Men det, är ju, det har precis dratt igång och det kommer att vara här ja. ett tag. Så vi får väl se, hur, får det, se. Ja. hur det artar. Det ska så. vara enorma protester och demonstrationer. Ja. Eh, väldigt bra, tycker vi. Mm. Uppmanar alla att delta som kan. Mm. Eh, där är det också en ännu intressant sak som har dykt upp faktiskt i dagarna. Okay. Eh, kopplat till koranbränningen. Ja, den som var förra fredagen. Precis, så ja. vi hade en koranbränning här förra fredagen. För Gustav Adolfs torg på Gustav Adolfs story eh, där skedde också lite problem. Alltså så här, eh, där var lite mänskligaktighet eller missförstånd kring vissa saker. Dels att någonting som kallas kvinno Skåne eller någonting så här, tjej, nå någon kvinnoförening som hade ansökt om tillstånd för att demonstrera mm -hmm. samma dag och blivit mm -hmm. nekade. Okay. Och sen så fick Koran bränningen ske. Och det fick många upp ögonen för. Hur kan ni neka? Nästan som att man väljer? Pre precis, man tillät granbränning men inte den andra demonstrationen. Dock har Malmö stad gått ut med en förklaring där de säger att eh, när de ansökte, den här kvinnoföreningen, när de ansökte så var eh, Gustav uppbokat av Malmö stad för Euro Eurovision. Ah. Sedan den 27 april eller mars eller vad det var, så upphövdes det här. För att då hade med stad bestämt sig för att inte använda eh, Gustav längre. Och då kom koranbränningsansökan okay. in i efterhand. Okay, så de hade typ det är förklaringen som ges, precis, okay. precis. Men vet du vad jag hörde? Mm. Att de här två psykopaterna, mm. vad, var det, vad var det hon... Har inte hon fått sitt ösknamn? Korskvinnan. Hon är präst. Ja säkert, förvånar inte ja, en hon en sekund. Är, hon är präst. De släpper in vad som helst nu för tiden där borta. <laughs> hon är prästvigd. Ja. Eh. Intressant nog, och väldigt hatisk såklart. Ja, ja. Och tillsammans hade hon någon som var no, en Israelflagga. Ja, för vet du vad de hade ansökt om att få göra också? Nej. Så visst, vi, vi tycker det här är helt sjukt att de får lov att bränna koran och så si och så. Men det finns ändå några gränser man sätter, så det får man ju vara tacksam över. Mm. Så de hade ansökt om att få gå en skyddad promenad. Okay. Där de ville gå och ha en koran i koppel släpande efter sig iklädda Israel israeliska flaggor, okay. eh, typ de skulle gå ifrån Gustavområdet ner längs gågatan eller någonting. Okay. Men det blev nekat, för det okay. räknades inte som en offentlig sammankomst. Och så de okay, sa liksom, okay, okay. För jag tror det kostar typ 320 spänn eller någonting att göra den här ansökan. Okay. Så de ville typ betala 320 spänn för att ha livvakter och göra något yeah, helt idiotiskt. Som Många tusentals, ja, men den blev i alla fall nekad. Okay, Så intressant. något vett finns det någonstans i alla fall. Intressant. Ja. I samband med detta, kan jag säga, skedde en annan intressant sak som är värd att ta upp. Mm -hmm. Och Det är att Judiska Centralrådet kom mm. ut med en fördömelse, förd yeah. ett fördömmande yeah. av koranbränningen. Okay. Vilket var intressant. Men har de gjort det innan? Det har, de. okay. det har de. Det har gjorts innan, men då gjordes det i samband med att de fördömde islamofobin och koranbränningen. Vi har fördömt antisemitism och försökt att bränna tårar och liknande. Vi har ju stoppat sådant när det har försökt Exakt. ske. Men denna gången så fick det en liten annan vinkling som är lite problematisk. Mm -hmm. eh, dels så skriver en politiker, miljöpolitiker, Basem han eh, skriver på sin Facebook att eh, nu har Judiska Centralrådet gått ut och fördömt eh, eh, islamofobin. Det är, varför, eller, vi väntar oss eller någonting så här att, att eh, de muslimska församlingarna ska gå ut och fördöma antisemitismen. Ja, och vilken form menar de att den och kommer i? Precis. Mm. Dels det, dels vem är han som politiker att sätta krav? Han är ordförande eller han är någon ledande... Sa du Liberalerna? Eh, miljöpartiet. Miljöpartiet. miljöpartiet med med såna ska sätta krav liksom på muslimska församlingar i att fördöma antisemitism. Eh, visst, det har vi gjort många gånger. och Vi har varit och stoppat det. Varför ska man dra fram det just i detta sammanhang? Ja, exakt. I samband med det, jag kan ge dig det större sammanhanget, så kommer ett brev fram till oss här i Sverige. Jag är med i en samver samverkansgrupp med församlingar och polisen bland annat. och En av poliserna delar ett brev från eh, ordföranden för muslimska världsrådet eller någonting. Någon saudiarabisk organisation, heter Muslim World League mm. på engelska. Tillsammans med judisk rabbin eh, som är ordförande för eh, europeiska judar okay. De kommer ut med ett meddelande och det här delas i den här gruppen, samverkansgruppen av polisen. Och konstigt nog, jag vet inte varför polisen sprider och sådant i alla fall, eh, så kommer det här ut och då skriver man så här. Man inleder med att man tackar för Ulf Kristerssons tydliga ställningstagande mot att eh, koranbränningar är omoraliska eller något sånt här. Det är något av det här tramset som har sagts. Yeah, yeah, exactly. Och sen så eh, väldigt så här fint. Vi fördömer, eh, du vet, eh, står emot koranbränningar, bla, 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 trots att vi förstår yttrandefriheten, bla, bla, bla. Och sen Bom, i slutet. Ja, och vi uppmanar de som ska demonstrera eller yttra, eh, yttra sig du vet, i de här demonstrationerna yeah. mot Israel och yeah. så vidare. Yeah. Att de ser över sina ord så det inte är antisemitism i det. Okay. Och man kör ihop, man blandar ihop frågan om koranbränningar med demonstrationerna mot israelerna. Var sa du att det här brevet kom ifrån? Det här kommer från Muslims, Muslim World League och någon Europeisk eh, rabbinorganisation. Så du menar att Muslim World League med säte i Saudi sa till muslimerna i Malmö att precis, tagga ner? Precis. Att vara, för, att vara försiktiga och använda sina ord, liksom välja sina ord väl och inte utsätta minoriteter för, eh, men, men Sidna, för hets. Men på denna här koranbränningen på Gustav, ja. så folk kan förvänta sig att ja, muslimer var där och skrek och kastade sten och så och så. Men vad hände? Vad som hände var att man gjorde en väldigt eh, bra mot demonstration. Mm. Man tog aktivt, eh, man arbetade aktivt mot dem. Man hade bland annat, motdemonstrationen var en demonstration för Palestina och mot Israelerna. Mm. Och det gjordes mot bland annat, precis, Och det gjordes bland annat en uh, debke -dans, yeah. en klassisk sån här, palestinsk folkdans. Exactly. Vilket är väldigt viktigt av många olika anledningar. Dels för att en del menar att de här koranbränningarna syftar till att vinkla bort fokuset mm. från folkmordet som sker mm. till mm. massa annat här. Mm. Och det man gjorde i motdemonstrationen att vinkla tillbaks ljuset och fokuset på vad det faktiskt exact. bör demonstreras om. Så väldigt fint, väldigt bra yeah. gjort eh, i, i detta. Bra tänkt, smart mm. tänkt. Mm. Och samma sak i det här brevet. Nu vet jag inte hur han är insatt. Jag har träffat eh, han som ordförande för muslimska Muslim World League. Jag vet inte vad han har fått för information av folk här i Sverige. För det är troligtvis någon härifrån som har kontaktat honom. De har inte gjort ett bra jobb. Mm. De har i princip misslyckats i deras förhållande. För han, han är ganska ovetande om kontexten troligtvis. Mm. När han i det här brevet, när de i det här brevet sätter ihop koranbrännare med palestinska propalestinska demonstranter så gör man väldigt stort fel. Man mm. skickar helt fel signaler. Yeah. Man skickas för att man, man sätter ihop dem i princip mm. och eh, insinuerar att de som är propalestinska demonstranter mm. i princip är förövare och potentiella hetsare yeah. mot judar. Yeah, exactly. Är du med? Yeah. Så att eh, det tyvärr finns en del sådant. Vi är inte alls för emot att man talar emot eh, islamofobi, man talar emot antisemitism. Allt det här som vi har jobbat Jag har själv jobbat med detta väldigt mycket. Mm. Men det ska göras på rätt sätt. Mm. Det får inte politiseras, det får inte missbrukas i syfte att slå mot exempelvis propalestinska röster eller mm. eh, demonstrationer. Ja, för i en det är precis som att man försöker nästan bagatellisera att, att det är ett massmord som pågår. Man, man bagatellisera. <laughs> bagatelliserar grejen. Mm. Man underminerar yeah, exactly. kampen. Eh, och det man gör ännu mer egentligen är ju att man eh, i princip, du vet man vänder bort fokuset mm. från det som sker mm. där nere till mm. någonting här som inte har någon grund. Yeah. som att det har skett tiotals, om inte hundratals demonstrationer i Malmö. Mm. Hur många judar har blivit angripna? Exakt. Hur många gånger har synagogan blivit angripen? Precis, jag gick förbi synagogan, det hängde inget annat än rosor runt deras staket. Det, det finns ingen det är, Vi är väldigt tydliga, och muslimer och pro-palestinier är väldigt tydliga. Det här handlar inte om judar eller svenska judar. Mm. Så man bör tagga ner det snacket. Ja. Chilla lite. Det är inte bara er, det är inte bara ni som existerar. Det, allting handlar inte om er. Mm. Allting handlar inte bara om Malmö ens. Mm. Kom igen! Det finns mer som händer. Folkmord. Idag ma massgrav. Mm. Massgrav, alltså det är helt sjukt. Mm. Jag ska läsa. Det här är från Aftonbladet. Skräckfynden i Gaza avslöjar. Barn torterades och begravdes levande. Barn torterades och begravdes levande. 390 kroppar har hit, hittills har hittats i massgravar i Gaza. Många av dem kvinnor och barn. Utredningen, som är från FN, visar att de avrättats, utsatts för tortyr och i vissa fall begravts levande. Vi är förskräckta, säger FN i ett uttalande. Och vad gör de åt det? Inte Ingen. Jack? Vi, Alltså fatta, tortyr, begravts levande. Alltså Detta är Auschwitz-nivåer. Massgravar. Denna metod, alltså det, det... Jag vet inte ens om det, det finns rapporter på att folk där begravdes levande. Jo, jag tror det. Man gasade. Ja, ja, men då dödade man åtminstone. Innan man ja, jag säger att jag är det. Nej, nej. Vi snackar nu om att begrava någon levande. Jo, jag vet och inte, det jag är ju... inte så insatt i, dem, i ja, hur ja, det gick till var där. Var Såklart proportionerna, där var det ju, mängden var ju mycket mer. Mm. Större mängder. Men metoden, ja, ja, vad men är detta? Det kom oavsett vad. Oavsett vad. Kom, ska ni hålla på och klaga och tjafsa om någonting som inte finns? Att någon enstaka person på något, i något av demonstrationsdagen har skrikit ut någonting antisemitiskt, absolut, det är fruktansvärt. Det bör inte ske, men kom igen, var li, ha lite, liksom lite vett i kritiken. Det, det är helt orimligt. Och hela tiden utmålandet av muslimer, utmålandet av de här pro-palestinierna som är en fara, säkerhetsläget, de utgör en fara, de är ett hot, antisemitism, antisemitism, jag vet inte vad. Ja, ingen har förnekat att det finns antisemitism. Bland, ja, jag är den första som sa det. Visst finns det antisemitism, bland muslimer, bland kristna, bland alla möjliga. Och det finns islamofobi, bland judar, hur mycket som helst. Bland svenska judar. Mm. När de har gjort sina, eh, organiserat sina kippavandringar. hur mycket där var inte kopplat till islamofobi? Exakt. Hela vandringen till och med, där man pratar ja. om islamism och så vidare. Typiska islamofoba tråpor som används. Och, och genomgående i debatten. Mm. Så Det här ständiga med att det bara hos oss det är problem och att det man, utöver, man överdriver problemen långt över vad de faktiskt är. Och blandar ihop saker och ting. Mm. Blanda ihop kritik mot Israel och israelerna mot kritik mot judar i Sverige. Som enbart, det är egentligen bara de som ser de två som en enda sak som, gör de här, som tar de här slutsatserna. I alla fall, det finns mycket mer att säga och det kan vi göra vid ett annat tillfälle. Men det är vad som har hänt. Subhanallah. Ja. Alltså man, jag vet inte, ledsen, arg, äcklad. Känner orättvisa allt möjligt. i hela kroppen, man möjligt. känner sig hjälplös. Tyvärr lite av allt möjligt. Det är väldigt viktigt Det är väldigt viktigt att folk pratar ut, att mm. folk skriver, folk sprider de här nyheterna. Att man inte blir liksom... Det är väldigt lätt att normalisera våldet när det sker på så grymt sätt. På så mm. eh, barbariskt sätt. Alltså dessa är barbarer. Det, det är fruktansvärda brott. Ja. Och detta har skett, såklart de här massakrerna, vi, vi skulle ju nämna eh, pressfrihetsdagen. Ja vi, ja vi kommer komma till ja, det, ja. men eh, Innan vi går vidare till det så kan vi ja. ju toucha lite eh, det här gällande SD. Ja. Man eh, har ju menat på, eh, det var kalla fakta. Yeah. De gjorde ju, de, de är ganska djuriga faktiskt. De, okay. har, de har skickat in någon snubbe som har varit undercover hos yeah. SD. Yeah. Uh, och då har man kommit fram till att de har en så kallad trollfabrik. Så då, då säger de så här, uh, i, i, i del ett av undercover i trollfabriken så får man se hur Kalla Faktas reporter Daniel Andersson gick undercover och umgicks med inflytelserika SD-anställda under flera månader för mm. att vinna deras eh, tillit. Och Kalla Fakta uppger att de i andra delen av sin granskning kommer avslöja hur SD's trollfabrik arbetar, hur de försöker manipulera. Ja, som man menar att man har kommit fram till att SD arbetar systematiskt med en så kallad trollfabrik, där man manipulerar medielandskapet yeah. och eh, opponerar, bildar opinion, eh, polariserar på massa olika sätt och att man tydligen har en fabrik någonstans där man pumpar ut människor som bara sitter och sysslar med detta. Yeah. Och det är lite olika tankar Syssla som... Sysslar med propaganda. Ja. Yeah. Så det är lite olika tankar som dyker upp i mitt huvud. Det är typ, jaha, okej, okay. är en av tankarna. Är det något nytt Så, så att SD-anhängare... För många år sedan såg jag en dokumentär som visade hur de utbildar, de har sina ungdomsläger. Mm. Okej, okay. träningsläger. SD alltså? SD, yeah, yeah. Där de utbildar dem i eh, social i princip. Mm. Det, det, vad är det nya med det? Ja, yeah, exakt. Vad är det nya med det? De är, de är överlägsna alla andra partier i detta. De är smarta! Yeah. Låt oss säga som de är. Yeah. de är. De är smarta, men de är också väldigt fula. De är ohederliga. Ja, ja, klart. Okay. SD Inget är ohederliga. Snack. Det är väl... Men finns det något parti som är helt hederligt absolut egentligen? Absolut inte, absolut Kanske inte. de andra partierna borde starta av trollfabriker? Eller? De har ju haft sina sätt, ska vi vara ärliga? Exakt. De har haft sina sätt. Yeah. Vadå, eh, sossarna och hela vänsterrörelsen, om vi både tar sussar och vänstern och miljö och allt det här. Hela deras nätverk mm. som de har finansierat mm. i årtionden, decennier mm, mm. av civilsamhälle. Mm och civilsamhällsorganisationer och kultur och media och allt möjligt. Alltså, nu, nu tar vi inte sida här va. Vi bara, ja, ja, vi bara visar, vi bara visar liksom så här ser det ut. Mm. Vi vet alla de här invandrarföreningarna, eh, mm. kulturföreningarna. Mm. Hur många av dem har inte varit nästan till trollfabriker för Socialdemokraterna ja, och va? vänsterrörelsen. Yeah. Där man har genom stöd, bidrag och mm. så vidare till mm. föreningarna och liknande mm. haft med sig deras stöd. Men, det, det, alltså, så har det varit, låt oss vara uppriktiga. Yeah. Även eh, facken och liknande, mycket det har, har ju varit kopplade till yeah. vänsterrörelserna exactly. i generellt, sosse och vänster och så vidare. Så, och det är ju, jag tror det är en anledning till att SD och nu högern slår till mot dem här. De har ju stoppat mm. bidrag till kulturföreningar mm. och så vidare. Jag tror inte det nödvändigtvis bara handlar om deras eh, dåliga syn på kultur. Nej. Delvis är det det, men jag tror delvis är det också ett politiskt drag. Mm. Att slå till yeah. mot de som har varit liksom köpta. Yeah. Alltså, jag jag menar? Ja, ja, ja. Alltså, så fulspel har ju funnits, och, ja, och om vi ska börja prata om hur det funkar i politiken och vad jag känner till. Men det är det jag till, tänker. Vet du, det olika grejer eh, kommer Men, det, upp. men det gör inte, två fel gör inte rätt. Exakt. Alltså SDs ohederlighet Ja, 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 ja rätt, förstår nej, vad nej, nej. Menar. Men, ja. Men, men det som slår mig, det är typ alltså, ingen är väl förvånad över att det här har skett som vi har varit inne på här nu. Nej. Och sen tänker jag även det här Kalla Fakta, jag vet inte vem det är som producerar det, om det är SVT eller vad det är. TV4 tror jag. TV4 kanske, okej, okay. bara ja. typ, håller de, håller, håller de på? Tappade? Har de inget bättre att skicka in någon snubbe och göra flera månader? Okej, okay, nu har vi inte sett del två. Nej. Del två har ju inte släppts, så nej. kanske de släpper riktigt djuriga, saftiga grejer. Men för mig, jag tänker bara, alltså, vad, har ni inget bättre för er? Alltså det är väl ändå ett alltså det är väl ändå ett avslöjande? Ja, det... De jagar avslöjanden. Det är, är väl att säga. Ett avslöjande, att få det så här konkret, explicit uttryckt. Yeah. Jo, jag tror det är det som är grejen, vi alla har ju vet att om det är på ett sätt eller annat. Yeah, yeah. Men att få det så här explicit uttryckt. Ja, yeah, kanske, ja. Yeah. Det Och vad gör SD? De bara viftar bort det. De bryr sig inte. Jag lovar, de sitter hemma och skålar om den bara. <laughs> Kollat så har ja, ännu ja, ja, ja. mer publicitet ja, till jag oss. Jag tror inte de bryr sig faktiskt. Nej, jag tror inte heller. Och det är det som är stora problemet, Sida. De andra partierna vet inte hur de ska handskas med SD. Där har vi det. De vet inte hur de ska hantera dem. Mm. De kör fortfarande det här gamla politiska sättet. Ja, SD är ju typ SD, moderna, är de inte? SD kör något helt annat. De är verkligen SD för Sverige i tiden. kör något helt annat. Det är en populism i en annan skepnad. Alltså, ja, ja. de, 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 det är likt väldigt likt hela Trump. Jag, jag tror säkerligen att de har du vet, kontakter och kommunikation med andra höger, höger, rörelser runt om i världen där de stöttar varandra. Ja men det vet vi, Jimmie var ju i för inte så länge sedan. Just det, det har precis. har vi till och med gjort precis. ett helt avsnitt om. Precis. Ähm. Så att den, den rörelsen, de är inte dumma, de vet vad de gör. Ja. Men det är väldigt ofta ohederligt och slugt. Mm. Mm. Ja. Så trollfabriker i Sverige. Yes. Om vi går vidare, vi har en annan punkt här berörande att samma dag som det var koranbränning, eh, yeah. fredags 3 maj yeah. här i Malmö, det var även den internationella pressfrihetsdagen. Yeah. Eh, och det är då en... Eh, kan berätta lite vad det står. Så 3 maj är internationella dagen för pressfrihet och det firas varje år den här dagen för att hedra uppoffringar som gjorts för pressfriheten. Och den här dagen, det är en dag som instiftades utav FN 1993. Mm. Mm. Uh, och då finns det ett ord här som jag inte kan uh, uttala riktigt. Windhoek-deklarationen. Uh, godkändes den 3 maj mm. två år tidigare. Yeah. Och det är då en deklaration som värnar om en självständig och pluralistisk press. Yeah. Uh, och då För har det här... Vem? För vem? Exakt. Så det här är datumet mm. för den här deklarationens antagande, mm. det vill säga 3 maj, den har då senare förklarats som World Press Freedom Day. Dokumentet har visat sig vara betydelsefullt som det första i en serie av sådana deklarationer runt om i världen och som en viktig bekräftelse på det internationella samfundets engagemang för pressfrihet. Yeah. Och det är precis som du sa, för vem? För, för jag, vem? jag vet att du har ett, eh, vad ska man säga, ett ordspråk som du ett brukar citat. citera. Ja, ja, du, eh, ett citat som är väldigt bra. Ja, det är av en amerikansk journalist. Mm. Jag försökte leta efter källan. Någon amerikansk journalist vars namn jag inte minns nu. Mm. Eh, som sa att press ”Freedom of press is for the one who owns the press”. Mm. Tryckfriheten är till för den som äger ett tryckeri, mm. helt enkelt. Mm. Och eh, jag tror... Det, är, det säger väldigt mycket vem som äger tryckeriet, vem som äger pressen, som äger medien. Mm. Eh, är det majoritetssamhället som äger medien då är det de som har mediefrihet eller åsiktsfrihet, Precis. eller tryckfrihet, eller press, freedom of press. Eh, och därför, för oss som muslimer, så är det väldigt viktigt att vi har våra egna tryckerier, mm. så att säga. I nutida digitala former, mm. så kanske inte att vi trycker tidningar längre. Mm. Och det har vi tackar Gud för att det har blivit mycket enklare och mycket billigare ja. att kunna dra igång egen press, mm. eget mm. tryckeri. Mm. Så att, eh, det är någonting vi bör kämpa för. Mm. Vi bör eh, uppmärksamma mer. Jag höll fredagspredikan om det förra fredagen. Jag uppmanar alla mina imamkollegor att göra likadant, att få upp medvetandet kring mm. vikten av media. Mm. Uh, och, och att vara, aktiv, vara delaktig och mm. äga sin medieplattform. Mm. Och även andra muslimer som inte behöver vara en Imam, bara att göra sin röst hörd och att finnas på scenen. För är man Precis. inte delaktig i scenen så står man bredvid och tittar på hur Precis. den används mot dig. Och, och jag vet inte om jag är inne i en sån här positiv hype, men, men det känns som att folk börjar och försöker engagera sig. Absolut. Vissa grejer är bättre än andra och så vidare, ja. men just ja. att man engagerar sig och ger sig ut på scenen, så absolut, det, är, det är väldigt positivt. Mycket positivt. Um, Mycket positivt. Men det känns som en eh, organisk övergång. De här dagarna, bara som mm. en... Du vet, det finns Tryckfrihetsdagen, det finns Kvinnodagen, det finns Barndagen och allt möjligt. Tyvärr, det man frågar sig, var är de här? När det massakreras 100 journalister i Gaza. Yeah. Journalistmassaker mm. utan like. Jag tror jag okay. såg någon siffra på att över 140 palestinska journalister har blivit brutalt mördade. Yeah. Var är de här, när tusentals palestinska... Var är de här kvinnorganisationerna Några stycken har uttalat sig. Var är resten? Mm. Var är värnandet om kvinnan? Mm, exakt. När och barn. tusentals palestinska kvinnor mördas? Mm. Var är alla barnens rätt-organisationer? Mm. När tusentals, tiotusentals mm. palestinska barn massakrerats? Inte bara massakrerats, utan blir levande begravda? Levande begravda. Var, var är det? Exakt. Var är de? Var är ni någonstans? Det, det är nästan som är att... det någon som känner att det är fär, värt att fördöma? Var är alla de här organisationerna? Organisationer som ständigt har utkrävt från muslimer att vi ska bedöma terrordåd till höger och vänster som vi inte ens har med att göra. Exakt. Var är ni nu? När, vilka utkräver ni från nu att de ska fördöma dessa massakrer? På barn? Begrava barn levande? Var är ni någonstans? Var är era hjärtan? Var är moralen? Var är värderingarna? Mm. Rätt ner i soptunnan. Så vad är, inget vad, är, annat. Vad, är, vad är det om inget annat än att göra skillnad på värde av människoliv? Det, det visar inget annat än vad man själv står för mm. och vad man själv har för värderingar. Mm. Alhamdulillah, vi har varit genomgående, sagt, talat emot dödande. Och mördande av civila, av oskyldiga, oavsett vem de är. Mm. Vi står inte bakom det. Men var är de andra organisationerna? Att fördöma, fördöma de här sakerna. Mm. Det är en fråga man ja, kan ställa sig. Det är det. Nu, det är tyvärr får man nog inga vettiga svar. Nej. Så... Vad, ska, vad ska krävas? Det man frågar och undrar är, Vad ska krävas för att ni ska känna att nu kan vi fördöma det här? Nu kan vi fördöma. Israelernas brott mot mänskligheten. Nu kan vi fördöma. När barn begravs levande eller när vi, när det, vi hittar massgravar. Då kanske... När? Vi har inte hört något hittills. Yes. Som en organisk övergång, på tal om pressfrihet. Um, om vi ska prata lite om vad som sker i utrikes. Så, Al Jazeera ja. har blivit utslängda ur Palestina utav Israelerna. Yeah. Uh, de, jag läste så här att The Israeli cabinet votes uh, un, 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 unanimously. To, unanimously to close the networks operations in Israel with immediate effect. Så man har haft ett enhälligt beslut där mm. alla har varit mm. överens om att de här ska inte vara här längre. Yeah. Okej okay. uh, och, och då är detta här i det så kallade landet där mer än 140 palestinska journalister har blivit brutalt mördade. Och, och det är bara de palestinska, det är, ju, det är journalister från andra länder som också har blivit eh, mördade. Ja. Och detta här är ifrån det så kallade enda demokratiska landet i Mellanöstern. Ja, det där är ju bara ett skämt. Jag hoppas, jag hoppas och jag vet ju att allt fler svenskar har börjat inse att ja. Det här med att Israel är en demokrati, bla bla bla. Att det är bla, bla, en att det bara rent Det är lögn, det är mm. bedrägeri. Mm. Jag hoppas att allt fler ser det. Uh, jag tror att allt fler av folket har börjat se det och man börjat säga ifrån. Uh, vi får se när det tar sig upp till politikerna. Mm. Där är det ganska tyst, ja. än. De är hårt uh, Ja, det är de. Uh, Vänstern, vänsterpartiet har börjat lite grann att uttala sig eh, lite tydligare. Mm. Eh, jag tror till och med att man har fördömt okay, där. Okay. Eh, men jag har inte hört något fördömande från något annat parti. Vad ja, jag men minns. Det känns lite som ett fördömande från 200 pers i Sverige. Det inte så. Nej, vänster, Vänsterpartiet okay. är ändå ganska stort. Jag fick höra en intressant sak. Du vet första maj-tåget. Mm. Så du vet, där brukar de ha, vad jag har förstått så är det lite tävling mellan vänsterpartiet och sossarna och de alltså, du vet, i vem som har störst tåg. Ah. Och det jag fick höra, jag har inte bekräftat detta, men jag fick höra att just i Malmö så hade vänsterpartiet gigantiskt tåg med flera tusen deltagare. Okay. Medan sossarna exempelvis bara hade några hundra deltagare. Vilket är en intressant utveckling mm. i en stad som Malmö. Yeah. Vi får se hur nästa val kommer yeah. att se ut. Jag, tr yeah. jag tror det finns Uh, det finns intressanta utvecklingar, mm. vi får se. Jag är inte, du, du känner mig, jag är inte jätteglad för... Tåg? <laughs> ja, precis. <laughs> nej, nej, nej. <laughs> ja, men men, nej. men, uh, men det blir ändå intressant att se. Det känns lite som att vad som helst kan hända framöver. Ja, ja. För att uh, ingenting är som man har trott att det är. Lite. Nej, i England har vi sett jätteintressant utveckling, mm. flera håll i mm. USA. Mm. Biden är ju nu, alltså han är ju väldigt orolig för nästa val. Eh, hur det ska gå. Alltså om han ska överleva till det eller? <laughs> den, den, jag vet inte om han <laughs> är vaken <laughs> nog att oroa sig <laughs> för det, men jag tror att hans stäb i alla fall är oroliga mm. för mm. opinionen. Mm. Opinionen vänder på hemmaplan. Ja, ja, ja. ja. Och du vet, ja. det, det krävs inte mycket för att Trump ska bli president ja. igen. Ja, ja. Yes. Ja vi får se. Men jag, innan, innan vi släpper det, jag måste bara yeah. en grej som jag äcklades lite utav. Yeah. Eh, utav de här Den israeliska, eh, jag vet inte vem det var som yttrade sig, men det var någon som hade kommenterat gällande det här med nedstängningen utav Al Jazeera. Yeah. De hade motiverat det med att vi stänger ner deras verksamhet så länge kriget i Gaza pågår. Ja, ja, ja. Som om att det här kriget inte pågår på grund av dem. Och grejen är att de, vill ju att de vill ju göra det här utan att någon tittar på. Exakt. Man kan säga vad man vill om, om Al Jazeera. Och det finns kritik. Jag kan själv framföra ja, kritik mot Al Jazeera. Men det de har gjort som är fantastiskt det är att förse världen med ögon in till Gaza. Mm. På ett sätt som inget annat, eh, ingen annan nyhetskanal har lyckats göra. Mm. Så att, eh, det har de gjort och det vill man stänga ner. Ja. Vilket är sägande. Alltså det i sig avslöjar ganska mycket. Är det, med? det avslöjar ganska mycket om motiven. och vad det är man, och vad man Har man nu bestämt sig för att kanske gå in i Rafah igen och massakrera ytterligare tusentals palestinier, då vill man inte att man, då ska, vill man, se att det. man ska titta. Mm. Precis, precis Så det är ju inte av en tillfällighet att det kommer nu. Khayr, Inshallah. Inshallah. Khair. Så det, det var dagens avsnitt, det känns det. som det, det, var, var det. det var mycket. Det var det. Men uh, det är grejer som behöver talas om, och som yeah. behöver talas om uh, utan uh, särskilda filter. så att säga. Yes. Så innan vi avslutar så vill vi återigen i vanlig anda påminna er om att prenumerera på kanalen Lika avsnitt, gilla, kommentera och bidra så att kanalen fortsätter att spridas Vi börjar närma oss, vi la ju upp att vi hade önskat att komma upp i 1000 följare och vi är 850 någonting ja. Så fortsätt med det ni gör, men vi ser fortfarande att det är väldigt många som är väldigt frekventa tittare, mm. återkommande tittare ja. Men de snålar med att trycka på den där knappen ja, men jag har sagt till dig, det finns de som inte gillar Säkerligen, men det finns ändå något underhållningsvärde för även dem. Så yeah, ska, man, yeah. äh, ska man vara med så får man banne mig bidra. Så yeah, är det bara. Yeah. Khair, det var allt för idag. På återseende. Assalamu alaikum, Wa rahmatullah.